Hi again. Nu är det snart dags för provtagning på Klinte vårdcentral. Det ska bli intressant vad de ska göra nu. Jag tänker lite grann på att det är hon som väljer alltid. Eller väldigt ofta i djurvärlden. Milton ville ju liksom på en liten chihuahua. Men troligtvis så tyckte chihuahua honan när hon löpte att han var för stor. Eller någonting annat som inte gjorde att hon släppte till. Och det är ju ganska intressant. För det är nog ett system i det här tror jag. Jag har också ett minne av ett t-shirt-test jag läste om i någon tidning för länge sedan. Om det var Illustrerad vetenskapen och sånt där. Jag ska se om jag hittar det. Om det finns något annat klipp eller någon artikel. Men det var i alla fall lukttester på t-shirts. Och kvinnor som luktade på män. Och det handlade naturligtvis då om t-shirts som hade tränat i. Utan parfym. Och 100% av kvinnorna tyckte den t-shirten som låg längst ifrån deras egna gener luktade bäst. Och det tycker jag också är en mycket intressant spaning. Vad är det som gör vilken partner vi väljer? Hur mycket styr biologin och våra sinnen? Vi tror ju att det är kärlek och vi tror ju att det är personlighet och vi tror ju att det är vad vi nu tror. Men det kanske är naturen själv som löser det på något sätt inifrån. Om vi har kontakt med oss själva och inte är rökare, drogare, mår dåligt, stressar och så kan vi så att säga hitta det. Vi män, vi försöker ju förstås. Det är ju det som vi gör och är gjorda för och ska kunna nästan jämt. Men det är ju alltid hon som väljer. Eller? Är det bara jag?